Ja, vi ska prata NoSQL. Vad är då det för någonting? Ja, till att börja med, som en del andra termer i vår databasområde, så NoSQL kan betyda ganska olika saker beroende på sammanhang och vem som säger. Till exempel så är man inte ens överens om ifall det betyder NoSQL, alltså inte SQL, eller Not Only SQL, alltså inte bara SQL. Och egentligen så är det fel att säga NoSQL, för att det handlar inte om själva språket SQL, utan det handlar om relationsmodeller, relationsdatabaser. Det första gången som termen användes var 1999 eller något sånt, när någon hade gjort en databashanterare som var en vanlig relationsdatabashanterare med tabeller, men den hade inte SQL som frågespråk. Sen när man började prata om NoSQL igen 2009, då menar man just inte att det inte är SQL, utan att det inte är relationsmodellen. Så att egentligen borde den heta någonting i stil med No Relational. Det vore ett bättre namn, men det låter inte lika bra. Varför hittar man på det här? Ja, det här är alltså igen då alternativ till relationsmodellen. Och den första anledningen till att man ville ha alternativ till relationsmodellen, det var egentligen att för en del tillämpningar så är relationsmodellen inte så lämpad. Den känns inte rätt, den känns inte intuitiv och det blir lite långsamt. Så om jag säger varför NoSQL? Ja. Först, man vill alltså ha en bättre lämpad datamodell. Till exempel för grafer. En graf som består av ett antal noder. Och så har vi kopplingar mellan dem. Det kan vara på Facebook att man gillar saker eller att man har sett filmer på YouTube eller vad det är för någonting. Vi har pilar mellan dem på det här viset. Eller bågar som man säger ibland. Och sådär. Om vi ska lagra det här i en relationsdatabox. Allting blir ju tabeller. Och vad har vi här? Vi har noder och bågar. Så vi får en tabell för noder. Med nummer som är nyckel. Och eventuella ytterligare data om den noden. Om det nu är personer så är det deras namn och sånt. Eller vad är det för någonting? 1, 2, 3, 5. Och sen bågarna blir en egen tabell. Hur gör vi det då? Jo, vi gör en tabell med från och till. Att det går en båge från nummer 1 till nummer 2, från nummer 1 till nummer 3, från nummer 3 till nummer 2 och från nummer 2 till nummer 3. Om vi nu tänker oss att det bara kan gå en båge mellan två noder åt samma håll. Och jämför nu med program. Om vi har ett vanligt datorprogram som lagrar den här grafen i minne. Ja, då kommer vi få ett objekt eller en post för nod nummer 1, för nod nummer 2, för nod nummer 3 och för nod nummer 5. Och vi behöver något sätt att hitta allihopa. Vi kanske har satt ihop dem i en länkad lista eller någonting. Men bågarna emellan dem, det kommer ju typiskt att vara pekare.
att har vi bågar från nummer 1 till 2 och 3, ja, då har vi två stycken pekare här från nummer 1 till nummer 2 och 3. Från nummer 2 så har vi en pekare till nummer 3 och från nummer 3 har vi en pekare till nummer 2. Och när vi jämför de här två sätten att lagra en graf, då är det ju så att till att börja med, det här med tabeller, det ser ju lite konstigt ut, för att där är grafen som man tänker sig. Här är pekarna och objekten i minnet. Ja, det ser ungefär likadant ut. Det är ju pilar här emellan, även om det då är minnesadresser och saker istället för uppritade pilar, så ser det rätt likt ut. Här är det ju någonting helt annat. En tabell där jag har listat alla pilarna hur de går. Så att intuitivt sett så är relations... Ja, om man inte är väldigt van vid att jobba med relationsdatabaser, då känns det naturligt att lägga allting i tabeller. Men egentligen så är det ju inte konstigt att göra på det här viset. Det är det ena att datamodeller eller tabeller funkar inte intuitivt på samma sätt. Sen är det också det här med prestanda. Om jag jobbar i ett program här, och att följa en pekare till ett annat dataobjekt, det är ju nanosekunder det handlar om. Beroende lite på kanske vad det är. Och även om jag har så många noder och så mycket data att det inte får plats i primärminnet, så att jag måste ha det här på disk. Om jag har blockpekare, jag anger adressen till ett diskblock. Ja, då är det ju en diskaccess som är fysiska diskblock. Här står det liksom vilket diskblock finns nod 2 i. Ja, så följer jag bara. Då är det en diskaccess och man kan räkna med 10 millisekunder på många hårddiskor för att hämta ett annat slumpmässigt valt diskblock. Gör jag samma sak här då med relationsdatabasen? Ja. Då har vi ju, om vi ska gå från nod 1 här till nod 3 för den andra bågen. Och till att börja med så får jag leta rätt då på nod 1 i den här tabellen. Och sen vilka den går till. Och då är det förmodligen så att man har gjort ett index här. Har jag många noder, många miljarder eller miljoner, och då vill jag inte läsa igenom hela tabellen här. Block för block eller rad för rad. Jag har gjort någon form av index. Men indexet är ju ett antal nivåer i ett träd. Visserligen blir det inte så många nivåer. Jag har ett rotblock, sen ett antal block där och ett antal block där, och sen behöver jag läsa själva diskblocket. Och på 3-4 nivåer i indexet så kan man ha miljarder rader som man indexerar. Men det är ändå 1, 2, 3, 4, kanske 5 diskaccesser. Så det blir 5 gånger långsammare än det här. Och beroende på hur jag kan kassa saker i primärminnet så kan det bli ännu långsammare. Så att det är både en ointuitiv modell och långsammare, dåliga prestanda. Så då vill man ha någon annan typ av datamodell där man kan jobba mer direkt med grafen. Så att det blir mer intuitivt och snabbt. Sen har vi ett annat prestandaproblem, ska jag säga. Om man har riktigt mycket data, låt oss säga att vi är Facebook. Och nu var det väl ett tag sedan Facebook fick 1 miljard användare. Och varje användare skapar ett antal data. Det är liksom många gånger man har klickat i Facebook för att gilla saker och skapa kommentarer och grejer. Så att varje användare har en massa data. Jag skriver en massa data per... Flytta den till nummer 5 lite bit bort här. Per användare. Och ändå så är det kanske inte så mycket så att det inte skulle gå att i en vanlig, riktigt kraftfull
databas som man hanterar. Åtminstone så länge det är enkla data av typen att man skriver en text som kommentar eller att man gillar ett annat inlägg eller sånt. Däremot när det börjar bli filmer, ja, då blir det väldigt mycket data. Men det gäller om jag ensam använder det på Facebook. Ingen annan använder Facebook utom jag. Alla de andra, nästan en miljard användare, utloggar just nu. Problemet är ju att vi har många samtidiga användare. Vi kanske har 100 miljoner, om vi tänker oss att en viss dag så är en tiondel inloggade samtidigt. Jag vet inte hur många som verkligen är inloggade samtidigt. Låt oss säga 100 miljoner samtidiga användare. Och nu spelar det ingen roll hur stor server Facebook köper och hur mycket minnesdisk den har. Det här kommer ändå inte att funka. 100 miljoner personer som samtidigt ska göra SQL-sökningar i en relationsdatabas. Så vi behöver göra på något annat vis. Och det har varit så att traditionella relationsdatabashanterare, SQL Server, MySQL och så vidare, har inte varit byggda för att klara det. Det kanske egentligen inte är så mycket datamodell. Jag skriver så här. Man skulle ju kunna tänka sig att man gjorde en distribuerad relationsdatabas. Vi har tittat på det på, när vi pratar om distribuerade databas. Jag kan göra en distribuerad databas som fortfarande jobbar med tabeller. Det är fortfarande en relationsdatabas. Det är bara det att jag sprider ut den på 1 miljon datorer. Då blir det liksom 100 personer som jobbar samtidigt. Men det har varit ett problem att vanliga databashanterare, vanliga relationsdatabashanterare, har varit gjorda för att vara centraliserade. Så jag skriver så här. Implementation av vanliga RDBMS, relationsdatabassystem. De har varit gjorda för visserligen många användare och mycket data, men det har varit många användare och mycket data när man tänker på en på Swedbank till exempel. Miljoner konto, kanske 1 miljon användare, men inte 1 miljard användare. Det är ju 1000 gånger mer. Så att ska man köra SQL Server eller Oracle, så har det varit, köp en stor server, ställ den på ett ställe och så jobba mot centraliserad databas. Så att egentligen så går det att tänka sig att man har distribuerade relationsdatabaser som man kan skala upp till väldigt många data och väldigt många användare samtidigt. Nästan i alla fall. Jag skriver datamodellen i alla fall. Och varför datamodellen i alla fall? Ja, det är ju så här att i en relationsdatabas så är data utspridda på olika tabeller. Säg att jag har Facebook igen, man skriver inlägg i Facebook och så gillar man de inläggen. Då kommer jag ha åtminstone 3 tabeller i Facebook. En tabell för användarna, 1 miljard. En tabell för alla inlägg de har skrivit. Och sen en tabell för gillande klickningar som kommer att se lite grann ut sådär. Och ska jag då ha fram information om vilka texter som jag har gillat till exempel, eller hur många har gillat den här texten, för att presentera på en startsida eller någonting. Och då måste jag först leta användartabellen för att hitta rätt användare. Jag måste leta i texttabellen för att hitta rätt texter. Och jag måste leta i gilla-tabellen för att hitta gillande länken. Så att det är 3 olika tabeller jag måste söka i. Istället för att allting ligger samlat på ett ställe.
vilket skulle vara snabbare, för lokalitet är viktigt i både programmering och databaser för att få prestanda. Saker ligger tillsammans så att jag kan ta tag i allt på en gång. Så att lite datamodellen inverkar på det här också. Om man jämför med hierarkiska databaser som vi såg förut, då kunde man ju laga så att till exempel alla de här anställda som jobbar på en viss avdelning, ja, de lagras tillsammans. De anställda på en annan avdelning, de lagras tillsammans. Då har vi datat samlat på ett ställe. Så att man kan behöva titta på alternativa datamodeller. Jag ska också säga en sak som jag glömde att säga här nu angående implementationen av vanliga relationsdatabaser. Att man har gjort vanliga relationsdatabashanterare som MySQL och Oracle och så vidare gjorda för att vara centraliserade. Och en anledning för det är det här med transaktionshantering. Kommer ihåg ACID-transaktioner. Dels isolering mellan transaktioner, det ska inte bli några inkonsistenser när man ändrar på flera ställen samtidigt. Och konsistensbevarande, man ska kolla alla integritetsvillkor och även det här med durability och atomicitet. Alla de där sakerna går visserligen att göra ett distribuerat system, men då måste man hålla på och synkronisera, samordna olika noder. Det är mycket lättare om man har allt sammancentraliserat på ett ställe. Och man får kanske högre prestanda, för då kan man göra allting på en gång istället för att vänta på en annan nod och samordna och synkronisera. Så att en anledning till att vanliga relationsdatabaser är gjorda för centralisering, det är det med transaktionshantering. Vad finns det då för typer av NoSQL-databaser? Ja, det är ett antal olika. En variant är grafdatabaser som är gjorda för att hantera grafer på det här viset. En annan variant är dokumentdatabaser som inte är att man har hela dokumenttexter och lagrar som en textsträng eller så, utan data är vad man brukar kalla semistrukturerat. Det är stycken som hänger ihop, det är textsnuttar som sitter tillsammans på olika sätt och bildar ett dokument. Så att dokumentet har inte en exakt struktur som en tabell, men det har ändå någon form av struktur. Och om jag skulle säga någon sorts kärna i det här begreppet NoSQL, som jag personligen använder, så är det distribuerade hierarkiska databaser. Och vadå distribuerade hierarkiska databaser? Jo, istället för att ha tabeller som man försöker sprida ut i en distribuerad databas, så har man en hierarki på det här viset. Och nu, när vi har en hierarki, att saker sitter ihop, och låt oss säga att varje användare hade arbetsuppgifter, kan vi säga. Då kan man lagra de arbetsuppgifterna tillsammans med varje användare. Och nu blir det också bra att distribuera ut det här, eftersom data redan från början sitter ihop. Data som hör ihop sitter ihop. Då blir det lätt att det här datat tar man lägger i den här burken. Den står i Tokyo. Det här datat tar man lägger i den där burken som står i Örebro. Och det är ju det man behöver göra, att sprida ut data och ha dem samlade på ett ställe så att man inte ändå, när man ska göra en sökning i databasen, måste prata med alla eller väldigt många noder på en gång. Vi såg det i, när vi pratade distribuerade databaser och använde relationsmodellen, att
det blir en del krångel att saker är utspridda på olika sätt. Man vill ha i relationsdatabaser, om man distribuerar dem, vill man ha placeringstransparens. Man ska inte behöva bry sig om vad saker finns någonstans. Men här vill man ju av prestanda skäl att saker som går ihop ska ligga på ett och samma ställe. Så det här är, tycker jag, då, en sorts kärna här. Att man kan få väldigt bra prestanda, om man är Facebook till exempel, med distribuerade hierarkiska data. Jag ska prata lite om konsistens, det här med ACID-transaktioner i NoSQL-system. Och den här termen eventual consistency, som inte betyder kanske konsistens, utan på svenska då konsistens, alltså motsägelsefrihet i databasen till slut, så småningom. Vanliga traditionella relationsdatabaser har ju stenhård ACID. De här ACID-egenskaperna för transaktioner ska vara stenhård uppfyllda. Vi tänker oss en bankdatabas. Om det, låt oss säga, finns min kontoställning finns lagrad på ett par olika ställen i databasen. Hur mycket pengar jag har på mitt bankkonto. Då måste det alltid vara samma på ett ställe. Annars kan man få sådana dumma effekter som att jag går in på ett bankkontor. Jag tar ut alla mina pengar. Det uppdateras på det bankkontorets kopia av min behållning så att det står i noll. Men på det här andra bankkontoret i Norrköping så har det inte riktigt hunnit uppdateras. Så de har en annan kopia av mitt bankkonto. Och så väldigt snabbt så sätter jag mig i bilen och åker till Norrköping jättefort. Och så kommer jag till det bankkontoret och så tar jag ut alla mina pengar en gång till. Så vill man inte få det. Däremot, i en del andra tillämpningar, till exempel hur många som har gillat mitt inlägg på Facebook, där spelar det inte så stor roll om det blir lite olika ett tag. Bara det så småningom blir rätt. Bankkontot i Norrköping uppdateras så småningom. Ja, det är inte så bra, men antalet gillanden på Facebook eller antalet views och uppröstningar och nedröstningar på Google och YouTube. Ja, bara det blir rätt till sist så är det rätt okej. Okay. Och då finns det här begreppet eventual consistency, så småningom så blir det rätt. Och det kan räcka för den typen av tillämpning. En annan sak som man ibland pratar om i samband med NoSQL, det här CAP-teoremet. Tre egenskaper, C, A, P. Consistency. Att mitt bankkontos behållning är samma här i Örebro som det är på bankkontoret i Norrköping. Availability. Att systemet alltid ska gå att använda. Så mycket som möjligt ska gå att använda. Och partition tolerance. Partition. Att systemet klarar att nätverket går ner. Och till exempel att jag har, låt oss säga att jag har fem stycken olika bankkontor som är uppkopplade i ett datornät på vis. Och sen går datornätet ner och nu så kan de här tre noderna kommunicera med varandra. Och de där två kan kommunicera med varandra. Men jag har så att säga partitionerat, delat upp nätverket i två delar. Och vad det här CAP-teoremet säger är att det går inte, det är i alla fall väldigt svårt att få alla de här sakerna att vara uppfyllda samtidigt. Om vi tar konsistens, att det ska vara samma behållning för alla bankkontorens kopia av databasen. Ja, vad händer här när
det partitionerades i två delar. Ja, nu går jag och tar ut alla mina pengar där och så går jag och tar ut alla mina pengar där. För de kan inte prata med varandra. Nej, det vore inte så mycket. Så då förbjuder jag de här noderna att man får inte längre ta ut pengar. Man får inte göra ändringar om man inte har kontakt med alla, i alla fall en majoritet av de andra noderna. Ja, då har jag fått konsistens, men inte partitionstolerans. Och inte availability heller för den här. Så en asset-databas skulle kanske stenhårt välja konsistens enbart och sen ha sämre tillgänglighet och väldigt dålig partitionstolerans. Hur var det då med NewSQL? Ja, det här funkar bra för Facebook och gilla klickande. Men försöker jag göra det här för en bank, ja, då blir det så, då får jag en massa problem för att jag har inte transaktioner på samma sätt som i traditionell centraliserad databas. Och då kommer NewSQL. NewSQL är, kan man säga helt enkelt, relationsdatabaser. Vi använder relationsmodellen. Vi har asset-transaktioner. Men skalbarhet, det vill säga möjlighet att lägga till nya datorer i ett nätverk för att få bättre prestanda. Att kunna hantera mer data och att kunna hantera fler samtidiga användare på samma data. Ett exempel här. Det är ett par system som Google har gjort. Google är ett av de här företagen som har riktigt mycket data att hantera. Google, Facebook, Amazon. Jag vet inte om man ska räkna med NSA, National Security Agency, där det är väldigt mycket data. De har å andra sidan, till skillnad från Google, Facebook och Amazon, har de inte lika många samtidiga användare som de andra systemen. Men de har väldigt mycket data. Ett par system från Google. Vi har ett som heter Big Table. Och det är ungefär vad det låter som, ett system för att hantera riktigt stora tabeller. Fast det är inte egentligen en relationsdatabas här, för att det är en annan struktur på tabellen. Man har nyckelvärden. Man har nyckelvärden som är en sträng. Och som anger då en rad. Till exempel att det här är raden som heter Olle. Och sen har man kolumner, till exempel telefon. Olles telefonnummer, vad hittar man där? Olle kanske också har en adress. Och då kan man kombinera Olle och adress och få den rutan. Men det är inte riktigt en tabell i relationsdatabas betydelse att alla måste ha ett telefonnummer, alla måste ha en adress. Utan det är mer att jag kombinerar ihop Olle plus telefon och då hittar jag den rutan. Jag kombinerar ihop Olle plus adress och då hittar jag den rutan. Så att det är ett sätt att göra uppslagning baserat på två värden. Sen finns det en tid också som man kan lägga till som ett tredje värde som man använder på uppslaget. Så man kan ha flera versioner av samma data. Och det här är inte egentligen en relationsdatabas. Nu är det så att ovanpå det här så har Google byggt Spanner. Och det är mer en riktig relationsdatabas som bygger på Big Table. Så att målet med Spanner är att man ska göra en relationsdatabashanterare som skalar. Man ska kunna ställa dit tusentals datorer och
automatiskt ställa dit ytterligare några hundra datorer, eller inte automatiskt ställa dit, men ställa dit och sen automatiskt så ska det komma in i systemet och kunna användas. Samtidigt som man får bättre ASCII-egenskaper, det här med tvåfas-commit som vi pratade om på föreläsningen om distribuerade databaser. Så exempel på ett par system som visar, kan man säga att man har gått från NoSQL, det är inte SQL, det är inte relationsdatabaser, till NewSQL, nya implementationer av relationsdatabaser som är skalbara på ett annat sätt. Och skalbarhet är viktigt för att, ja, om man köpt den största centraliserade databasserver som finns, hur ska man skala upp då när man får fler användare och fler mer belastning? Ja, det går inte. Men om jag har 100, kanske lite mindre servrar, ja, så får jag mer användare. Ja, då ställer jag dit 10 till. Det är det som är skalbarhet. Man kan öka prestandan genom att lägga till mer hårdvara på ett ganska enkelt sätt. Så, det tror jag har pratat klart. Frågor. Det var inte så mycket konkreta saker om NewSQL och NoSQL, utan det är mer en översikt över området. Det kan ju vara ett exempel på en projektuppgift som man skulle kunna göra i kursen. Om man vill ha högre betyg i 3, att man väljer ut något system. Bigtable, Spanner, CouchDB, eller några av alla de andra systemen som finns, och sen provkör och testa lite och se hur man gör på riktigt. Okej, då är vi klara för idag.